Hej allihopa och välkommen tillbaka till en ny video. Som ni ser titeln idag ska vi köra en Malin testar rita med kristyr. Men det här är inte vilken video som helst, utan idag så börjar vi min julvecka. Så från och med idag den 18 december så ska vi göra 7 videos fram till jul. Så det kommer komma 7 videos på raken nu. Yay! Men vi kan inte ha en julvecka om vi inte har ett intro. Så det kommer spelas efter jag har pratat klart här. Men innan jag börjar videon så vill jag bara påminna er om, följ inte ner mig på Instagram, kommer en bild som du kan scanna här. Och följer inte du mig på Snapchat så kommer en bild som du kan scanna här. Vill du inte scanna de här två bilderna går det lika bra att skriva ett namn som står på bilderna. Så jag tycker vi börjar videon, rullar introt. Och så får ni jättegärna skriva här nere vad ni tycker om introt. Så nu kör vi! Så som sagt, så idag ska vi alltså testa att rita, eller måla, eller vad ni nu vill kalla det, med kristyr. Och det här är röd kristyr, ja, det är bara röd. Och vi har här, som ni ser i bilden, 2 pepparkakor. Eftersom att jag inte tänkte slösa på den här och använda det till någonting bra, så tänker jag att jag ritar på en pepparkaka. Och det blir ju också en utmaning att inte göra det på papper. Utan den här testar Malin testar är en ätbar Malin testar. Så man kan alltså äta upp de här sen. Eller jag kommer göra det. Men jag tänkte att vi ska göra 2 ögon den här gången. Jag brukar oftast göra ett öga som är vänsteröga. Eller det blir vänsteröga om man kollar på ansiktet så. Men idag ska jag göra 2 ögon så det blir som ett ansikte det här. Typ ish. Jag vet inte vad jag tänker. Men jag vill bara att det här ska bli en sån här Malin testar. Det ska bli juligt som möjligt. Och som ni hör fortfarande, ja, jag är fortfarande sjuk. Så den här videon kommer också vara lite... Ja, ni kommer få stå ut med min röst. Men jag hoppas att det är okej och att ni inte bara, nej men usch, jag kan inte kolla på den här videon på grund av din röst. Och då får ni väl typ stänga av ljudet eller något. För att jag låter så här just nu i det här läget. Jag måste spela in den här videon. Så vi börjar med att öppna den här. Och sen har jag tagit med mig en sax för att jag ska kunna öppna den på något sätt. Så då klipper vi typ här. Om jag får upp den. Snart där. Annars bara, nej, det här var den här videon. Tack så mycket. Vi började inte ens med att öppna den här grejen. Oj. Där. Jag måste inte vara den enda som när jag... Första gången ska liksom öppna någonting eller någonting så luktar jag på det. Jag kan inte vara den enda. Skriv här i kommentaren om ni också är en sån person som när ni öppnar en förpackning eller något och det är någonting i den förpackningen som man kan äta, då luktar ni på den. Alltså jag kan inte vara den enda, så att det måste vara någon där ute som gör likadant. Först vill jag väl bara testa och se hur... Okej, det här, vi gör så här. Jag ändrar min idé. Det här får vara den riktiga, det här coola som ska videon handla om. Alltså egentligen kommer jag bara sitta och göra någonting, kommer prata med er. Och så blir det här liksom en liten mysig video. Samtidigt som det blir en Malin testar då. Men jag tänker att det här får vara min så här test. Jag får kladda och göra vad jag vill. Och den här ska jag göra något fint på. Så den här ska jag liksom bara testa göra något som typ de flesta brukar göra. Typ så här, man fyller i kanterna här. Eller alltså det finns ju inga kanter, den är ju rund. Men man fyller i hjärtat. Helt enkelt, om det är ett hjärta man har. Annars fyller man inte i hjärtat. Om man har en stjärna, fyller man väl i stjärnan. Men vi gör det på den här. Så jag måste se, jag måste liksom förstå mina kunskaper. Så här ser ni ju hur... Oj nej. Så här ser ni ju hur smal eller tjock, eller vad man nu säger, den här själva, det som kom ut från den. Det här ser verkligen ut som... Oh nej, nu förstörde jag den ännu mer. Ja, bra. Det här ser... Vad hände här? Okej, den här sidan blev ju mycket bättre än den där sidan. Så där, jag vill bara få bort det där. Så. Så nu ska vi alltså testa göra ett öga. Ni ser bra. Jag ser. Jag är med. Och förresten, en liten rolig grej. Ni får jättegärna kommentera här nere vad ni tycker om introt som ni såg typ alldeles här i början. Och skriva vad ni tycker om det. Och jättegärna efter när ni har sett den här videon, kommentera vad ni tycker om den här videon. Så vi börjar med att göra formen på det här ögat, vilket kommer vara katastrof. Det här får vara den riktiga, det här coola som ska videon handla om.
där har vi över... Över. Bra förklarat. Alltså folk tror typ att bara för att jag ritar är jag någon värsta så här experten på typ allt. Alltså jag får ju frågor hela tiden om olika saker, om pennmaterial och så vidare och så vidare. Och folk har typ fått för sig att jag är bra. Förstår inte riktigt varför. Men alltså, vad är det här? Det här får vara den riktiga, det här coola som ska videon handla om. Men jag vill bara säga det, att jag är typ sämst på att förklara någonting. Man fyller i kanterna här. Eller alltså, det finns ju inga kanter, den är ju rund, men... Så att det är därför jag inte riktigt har gjort en riktig tutorial än på vissa grejer. Alltså jag har gjort en tutorial på typ ögonfransar. Jag har en lista på min YouTube-kanal som heter Hur man ritar. Eller Hur man, tror jag det heter. Eller Hur man ritar. Där det typ kanske är 3 videos, jag är inte riktigt säker. Men den listan är inte så väl uppdaterad, kan man ju säga. Jag menar, så vad händer här? Det här får vara den riktiga, det coola som ska videon handla om. Nej. Det här får vara den riktiga, det coola som ska videon handla om. Så kan vi dra det där trycket så att det... Och sen där ska den haka. Oj, det här var typ svårare än vad jag trodde. Det får inte bli någon skuggning eller sånt här, för att, alltså, det här kommer inte... Det är så jättebra. Det här får vara den riktiga, det här coola som ska videon handla om. Det här är propillen allihopa. Som... sprack. Kul. Och som sagt, det här är alltså då en julvecka. Det betyder att vi är på dag 1 nu. Så nu är det 7 dagar kvar till jul. Det är den 18 idag. Eller inte när jag spelar in det här. Men det är den 18 idag för er när ni ser den här videon. Så det kommer komma en video varje dag fram till och med jul. Där kommer ni få se en sjuk video. Så följ den här veckan och tagga upp till julen där ni kommer få en video från mig. Jag vet att det kanske inte är så många som kommer se just den julvideon, men jag vet att alla firar ju inte jul. Men till er som vill se den videon så får ni jättegärna göra det. Eller så får ni se den dagen efter helt enkelt. Och hur ska jag rita ögonfransar? Hur hade jag tänkt här? Det här får vara den riktiga, det coola som ska videon handla om. Här visar vi ju verkligen våra kunskaper, kan man ju säga. Det blir ju extremt bra. Alltså jag kan bara tänka mig, jag kan bara tänka mig så här folk som känner mig och alltså inte liksom riktigt vet att jag håller på med YouTube och frågar så här, men vad gör du på fritiden då? Ja, så jag sitter här klockan 9:50 och ritar på en pepparkaka. Lägger ut det på YouTube och folk kollar på det. Inte ensam alls. The story of my life. Alltså mitt liv känns lite tragiskt när jag säger det, berättar det på det där viset. Det här ser ju typ ut som, det enda jag kan tänka på är Illuminati. Illuminati ögat, ser typ inte den ut, det känns som att den ser ut så här. Eller att den liknar, för att alltså ögonfransarna står ju typ upp sådär som spett och bara stirrar på en som om den typ vill mörda en. Okej, jag vill bara påminna er om att det här skulle inte bli fint. Jag hade inte tänkt mig, och det ser ut som typ blod. Och vi måste testsmaka den också. Oj, vad sött. Nej, prova inte det här hemma, barn. Sista touchen här. Sådär. Vi ska fixa den här också. Sådär får den se ut, lite ful sådär. Det här får vara den riktiga, det coola som ska videon handla om. Och sen ska vi göra ett hjärta här i mitten. Så att jag fyller ut den här videon lite. Sen kan vi göra en smiley här också. Nej men alltså. Vi ska inte, gör inte en smiley på en pepparkaka. Alltså vad är det här? Så, det här ser ut som att en 3-åring har gjort. Jättefint. Jätte.
Bra, då har vi nytta till den här. Så kan vi någon annan i min familj dekorera sina pepparkakor. Det här var den här videon. Den är inte så jättebra, men det var inte meningen att det skulle bli fint. Men ni kan ändå kommentera här nere vad ni tycker. Så vi ses imorgon klockan 19.00 med en ny video. Så du får inte glömma bort att du är bra fimpis som det är, och lova att han är som dig. Så ses vi i nästa video. Puss, kram. Hejdå.